pinnar, det måste han ha. Riktigt bra start både på Sager och Dobrunki, 5-1, men Forsberg kommer på insidan. Dobrunki svarar. Och titta då, Lagota, nu kämpar på utsidan. Ja, det här tar Billy. Han är trött. Oj, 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 oj. Det har gått riktigt illa, men Dobrunki, han skjuter upp. Och Lagota på insidan. Dobrunki vänder till nu. Kommer tillbaka på den riktigt lång raka. Kan han dyka på insidan om Lagota? Vilket hit! Och det är 5-1-läge. Det är 5-1-läge för Hammarby igen. Vilken uppåkning av Dobrunki! Ja, men han åkte smart. Han förivrar sig inte, utan försöker hålla i drivet där ute. Och han gör det bra, men nu kommer ju Lagota. Han får riktigt bra där ute. Och Dobrunki försöker täppa till, och det var inte mycket där. Och Dobrunki får slå av, och Lagota och Forsberg kommer tillbaka. Nu är det 3-3! Ut på det sista värvet! Vilket hit! Mina damer och herrar, har ni upplevt det här? Vilken speedway! Och det är 3-3 hitet! Och Dobrunki är avhängd! Och Sagar vinner, men Lagota tar 2 poängen och Forsberg 1 poängen än. Ja, i det läget tänkte jag att Dobrunki har gjort det liksom. Nu ligger de på 5-1, men de går verkligen inte ut på Lagota. Hur han åker. Det här är underhållning på högsta nivå. Nej, alltså det är tufft att åka av allihopa. Det är millimeter det handlar om där ute vid staketet. Alltså. De ser inte staketet helt enkelt. Alltså. De bara ger sig in. Och Dobrunki han vänder till fint där och får en fin raka upp där. Och, 57 och 8. På 3-3 hitet alltså, 33 27 efter 10 körda hit. Björn,